Tjena, tjena. Nu ska vi ha ett sånt här strula reagera avsnitt och jag ska reagera på lite av mina scener. Så vi får ju se hur det här går. Jag vill bara trycka igång. Det här var typ några av de första dagarna. När alla var samlade. Första gången vi var, tror jag, var att spela in i skolan. Alltså det här var alla jättenervösa med. Alltså allt var jättenervös bara. Ja, hej. Hej! Och ni är... Nej, ja, just det. Vad är det för det svamp jag har? Klass. Och sen... Ella, jag innan jag ska se, jag går teater. Teater alltså? Vi ska hänga oss mig på fredag om ni vill hänga på. Det är nu det kommer jobbas till. Kommer ni? Men vi ses om... Nej, nu kommer det. Hej då. Ella. Ja, det är så jobbigt. Alltså, jag kommer ihåg det så väl. Alltså det där är så, uff. Alltså vad är det för svamp jag får ut också? Det är verkligen så här. Åh, herregud. Jag vet ju vilket avsnitt det här är. Och jag vet vad jag ska titta på. Det här är jobbigt. Och det innan är också jättejobbigt. Men jag har inte sett det här sedan det här kom ut, kan jag säga. Nu kör vi. Alltså du vet, du är väldigt fin, vet jag. Nej, men alltså, du är cool liksom. Fattar du? Cool? Ja. Nej. Alltså, vad gör jag? Vill du? Det här är ändå okej. Alltså, det här är okej. Det är snarare det innan som är jobbigt. Sen har jag också, det är jättemånga kommenterat eller så här, förut också, att jag hade en lila prick eller så här, på läppen. Det var att typ precis innan vi började spela in så sprack min läpp när jag spelade fotboll. För det var så här torra, så fick jag en boll rakt i facet. Så sprack läppen. Nej, lite mer önska av skådespeleriet från mig på den där scenen, kan jag tycka. Ja. Nästa. Det här var inte så jobbigt. Här kände vi varandra också. Det är det som är grejen. Och mitt hår var lite bättre. Nej, men bestämde du då? Ja. Så. Alltså, jag kan inte bli fattig. Det är en fin bild. Vadå? Ja, men att du är här. Jag trodde typ att jag var körd. Ja, det var också. Nästan. Han är så smörig. Sluta. Alltså... Är vi... Eller liksom... Är det du och jag? Nej, där såg jag liten ut alltså. Alltså, jag har aldrig pappat. Inte jag heller. Va? Ja, inte dig. Jag trodde liksom att du hade... Vadå? Legat runt? Nej, alltså inte så, men att du hade ändå... Alltså, man har haft chansen några gånger. Det där kommer att vi alla tyckte var jätteroligt att han sa bakom kameran. Alltså man har väl haft chansen någon gång. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Ja, ni får väl kommentera också nästa gång vem ni vill ska göra här. Jag gör det gärna igen, kanske på de senare säsongerna. Ja, ha det så bra. Hejdå.